då? Mm. Eller? Jo, jag gör det helt väl. Säg, vad filmar du? Du får ju flytta dig. Ja, du filmar. Vad var det? Ja, och film inte varje. Nej. Ja, film och... Ja. Det är den. Men jag filmar ju bara dina ben. Ja. Är de så fina eller? Halvor ska... Kan, kom då. Vad gör vi? Vad gör vi? Men då behöver du ju här då, det är bra. Ja, då tar vi ut och ber. Ja, du får. Ja, nu får han se hur du gör då. Nej, upp dig. Han lägger mig till. Det är bättre att han lutar sig bakom det så tar du det. Men du får gå längre ner. Vilken jävla sjuk. Jag kan inte vara högt i affären. Fan, inte sådär, längre ner, längre ner. Vad? Det blir, måste bli lite längre ner. Längre ner, längre ner! Nej, så. Nej, fan, det kommer ju att svina. Nej, men släpp där. Vad är det två kvitt, du kör? Ett, två, tre. Stå stilla nu, trampa på något.